Hej, jag heter Josefin Sundström och här är mina boktips. Först så vill jag verkligen tipsa om Niceville, Catherine Stockets storsäljare som också blivit film. Helt fantastisk bok som man inte kan lägga ifrån sig. En hemhjälp i USA. Ja, mycket, mycket spännande. Från en hemhjälp till en annan, jag måste smyga in den här också. Inte lika storsäljande bok, men fantastisk. Yoko och Gavas, En gåtfull vänskap. Handlar om en hemhjälp som hamnar hos en matematikprofessor som har tappat sitt närminne. Jättespännande. Och så måste jag faktiskt ta en riktig favorit hemma hos mig. Den här kör vi flera gånger om dagen. Vida vaknar av Annika Tore och Maria Nilsson Tore. Ljuvliga bilder, upprepningslitteratur. Var är Vida? Titt ut! Och så där håller det på. Jättepoppis hemma hos oss. Hoppas att du har en trevlig boksommar. Hejdå!